Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi spela lite Hitmans noter. Det gjorde jag förra året. Vi gjorde det på nyårsafton 2017. Jag har inte kört nästan någonting på senaste tiden. Det var flera år, det var över ett år sedan jag gjorde det. Idag gör vi det igen. Och nu måste vi hitta. Jag kommer länka videon som jag gjorde det på om jag kan. Den kanske kommer ligga i beskrivningen. Nu måste jag hitta Bajsta. Bajsta. Jag ska döda två vakter. Jag måste försöka hitta någon vakt som är bra. Det är en bra idé. Är ni nere? Här är det någon vakt. Nej, han dog inte. Bajsta. Där är Bajsa. Den är död nu. Så, då är det klart. Collect. Där gjorde vi den. Spelar vi ett nytt uppdrag. Vad mår vi? Vi kan trycka där så ger oss den. Montenegro. Då kör vi. Då kör vi den här. Collect weapon pouch. Jaroslav. Ska vi skjuta? Pow. Plums. Där har vi en. Där vill han ner. Lurades. Du dör. Du skjuter nu. Den där tjuven. Han skjuter vi.
Aj, han fick ta skott. Du där gick också ner. Det är massa. Det var det. Det här känns lite bättre än Snipper Assassin. Det här är inte möjligt att göra armor igen. Jag vill inte titta där. Jag ska köpa en flykta och komma lite. Det känns lite konstigt att göra det. Slow motion. Oh nej. Du. Så. Nej, mer än nu. Ska jag skjuta din livvakt? Nej. Ja. Där någon. Är någon där inne då? Det skjuter lite folk här inne. Där, kan jag skjuta den där då? Jag ska skjuta allihopa på det här stället. Nej. Jag hittade en kropp. Där sitter någon gubbe. Nej, det är en vakt som såg. Men ser han det där nu? Det känns som att det är folk. Det är så många, lika mycket kvar folk kvar här. Nej,
så. Det sitter någon där inne. Där är det någon person. Så. Nu är vi nere. Så, där dog han. Jag måste titta upp någon. Nu. Du. Nej, jag sticker. Du där inne. Du där. Jag måste skjuta den in där. Det kan inte vara någon där heller. Jag tror inte vart ju är det läs i tället för att det här är jag. Nej. Den. Jag har pistolen uppe. Han dog. Någon där inne. Där är det någon vakt. Han dog. Där är någon snubbe som sitter där. Mycket farligt som du tycker på det här hotellet. Så. Då var vi klara med den. Så, då är vi nog klara så. Håll käften så ses vi nästa video, hejdå.